Vilka räta linjer har en negativ lutning? Och en negativ lutning, jag ska ta och rita den, Det är någonting som lutar så här lite snett neråt. Och Vilka är det som har negativ lutning? Ja, B lutar lite snett ner, så B har negativ lutning. A lutar definitivt neråt, så A har en negativ lutning. Den här har... Lutningen 0, den lutar varken uppåt eller neråt och Den här, F, den saknade ju eh, lutning. Så svar här. Svar. A och B, eh, stort B har negativ lutning.